17:e gången. Jag hoppas att ni är kvar också. Vi är det i alla fall. Och vi ska få se ännu en omgång av gigantisk blandning av dikt och verklighet. Resten är ju ytterst originell. Och Bruno, vad börjar vi med här nu då? Vi börjar med en tagteammatch. Vi har ju tagteam-specialisterna Legion of Doom. Och de kommer ju, som vi sa förut, få en titelmatch mot de här Man Incorporated. Ja. Yeah. Och möter? Idag möter de Barry Horowitz som är en kompanjon. Och jag vill säga här om Barry Horowitz här, va, att det är så att vi har ju pushat mycket på den här tiden. Titta på de här loserna då. För att de här loserna som är med här på Torska, Horval Horowitz här, som jag kallar honom, han är ju Torska varenda gång. Men det måste ändå vara ganska bra grupper. Jo, det krävs faktiskt lite grann för att klara av och landa där. Så. Jo, jag menar att de får så pass mycket tv-tid. Och nästa fight. Red Tyler. Och sen ska vi se Repo Man. Där vill jag fråga en sak. Vi snackade ju förut här om Repo Man. Han släpar ju runt British Bulldog med den här linan, va? Och höll på att strypa nästan. Då var ju upplägget solklart för att Repo Man och British Bulldog skulle mötas. Nu blev det inte så. British Bulldog kom. Och Repo Man kommer vi få se på SummerSlam. Han går upp mot Crush då. Crush, ja, det är den här stora ljusa killen som de pushar mycket för. Ja. Och sen ska vi avsluta med en match med Papa Chango i farten. Jaha. Vi får se vad som händer. Papa Chango har ju hållit på att elda upp lite gubbar här nu. Och det brinner händer och det brinner blod. Och det gubben. Och dessutom han blev utnämnd till Arra Pyromaners skyddshelgon. Vi drar direkt över till arenan. Okej, Bruno. Första matcherna, det är en tagfight och vilka får vi se? Vi får se Legion of Doom, ett av de absolut bästa tagteam vi har i VVF. Mot? De får ju möta Barry Horowitz och hans partner här. Barry Horowitz. Ja, men jag skulle gissa att det är i samma... kvalitetsmässigt är det väl Barry Hardy och Barry Horowitz ungefär lika bra. Eller dåligt. Och nu börjar de här tag team fighterna som vanligt med en total match. Från ingen. Jaha. Innan en av dem går och ställer sig åt sidan. Och det här är då uppladdningen för VM-fighten. Ja, de får ju matchen mot Man Incorporated på SummerSlam. Men de är ju rätt luriga de här Man Incorporated, så att jag menar, de kan ju lugga, de måste ju fälla dem i ringen för att få bältet. Ja, det gäller ju att se till att de är i ringen. Men... svart här, det vet vi inte namnet på, han åker på en riktig bodyslammare. Nu har du en hög elbow också. Och där har vi Beverly Brothers. Och vad heter den här läskgubben i mitten? The Genius. Men du, de måste väl vara lacka för att inte de fick någon VM. Men de är på väg upp i alla fall. De håller ju på att strula ihop med just Legion of Doom här då. Ja, så de kallar dem för kärringar. Ja. Ska vi se här. Vad heter den här gubben? Det var inte Hörvig. Nej, Barry Hardy är det. Barry Hardy, han påminner nu lite om Lillrang och satt i större folk. Nu ser vi tecknet för Doomsday Device. Oh, snyggt. Volta bakåt först. Nu är han och knådar han lite på skrinen nu. Det där är deras vanliga startlyfte. Ja. Och nu kommer den här skumma manager. Ja, det är deras manager Paul Ellering. Jaha, de är lite... Nu
Nej, det här är ju två kort guys. Okay. Definitivt kort guys. You know, it really makes Sergeant Slaughter feel good. Wherever I go, people give me that salute. They go, USA number one, Sergeant Slaughter. You're the best. You're back. You've got your country back. Whether it be to a little school that I go to. Well, I'll be watching that electrocution machine. Don't worry. And you had better watch out for me, Mountie, you royal mounted maggot, because I'm coming after you. I'm not afraid of you. I'm not afraid of that machine of yours. I'm coming to destroy you, and that's an order. Here's to my fans. Vi har Red Tide mot Sergeant Slaughter. Otroligt populär. Ja, men det var det jag tänkte säga. Det är det som förvånar mig mest av allt. Och det är ju det att han, jag menar, det är ju drygt ett år sedan han då under ökenstormen blev irakisk medborgare mer eller mindre, brottas ihop med de här två araberna och var så omänskligt hatad, och nu helt plötsligt är han populärare än någonsin. Jo, det är snabba svängar här i wrestling. Det var på SummerSlam i fjol som Sergeant Slaughter ihop med Colonel Mustafa och General Ladman gjorde upp mot Hulk Hogan och Ultimate Warrior då. Och hur gick det? Ja, det blev en vinst för Hulk Hogan och Ultimate Warrior. Ja, det var det. Men sen har ju då bett om nåd och Sture Troedsäden inför en skoklass, och nu är det bortglömt rubbet. Ja, men nu, han har ju, de tror på honom och han ångrar sig. Men du, den här Tyler, vet du något om honom? Ja, det är väl en av de lite bättre utmanarna då. Ja, jag menar, det är inte något. Den här Jim Powers, den stilen ungefär. Ja, jo, någonting i den stilen. Han har inte, nu har jag ju nästan fått pungen bortbackade. Och nu har jag rökt nian också. Men du, Slaughter är ju populär och personlig, men det är ju ingen enormt... Oj, vi måste bryta här. Staven, Mountie Staver fram. Kolla, han har 80 000 år. Mountie har ju hållit på och elat Slaughter, så att... Jaha. Och det ska jag liksom... Gigantiskt brottningsskickligt, eller? Nej, men speciellt välbyggd är han ju inte det heller. Jag menar, han är ganska stationär i sin brottning. Ja, jo, vi har sett det förut, kan jag väl inte. Men Tyler har inte fått någonting, trots att han är djur och stor. Slaughter hör ju till den absoluta toppen. Han är en av de absolut största brottarna. Hör du, där gjorde han en sån här variant där han kunde ha vunnit, men markera och släta upp. Ja. Men nu har han något på honom. Ja, det är en slooper. Presentationen, så mycket sker utanför ringen. Ja, vi har Reapman i farten nu. Och möter Brian Costello. Honom har jag sett förut. Och han fick en ganska snabb passage. Vi ska se på Reapman. Har du fått någon uppfattning egentligen om hur pass brottningsskick är? Ja, jag irriterar mig mest på hans röst och hans fläck och utseendet uttaget. Men masken är... Han spelar över lite för mycket. Ja, den där rösten han har, den är ju superlöjlig. Och sen det där skägget, det är juniortjuv.
Men det är väl en del, det är väl det att folk ska rätta sig på. Jo, det ligger ju i personligheten. Du ska inte gilla honom. Ja. Det är en bad jävla. Menar, då ska du ha ont av honom vi också. Vi sitter ju här och tycker jävligt illa om honom. Och det är ju ett tecken på att han är en bra personlighet. Alltså, ja, han, då har han ju lyckats. Han har ju lyckats, precis. Och den här lite fettsäkifierade Costello då fick in en grepp. Men sen så snikade då Reaperman in ett par fingrar i ögat på honom. Så det är typiskt hans nyhetsbakom. Repo man, you try to end my career with that Toro. Of the man who tried to hang me. Ja, det kommer bli en kanonmatch de två nämnande, tror jag. Ja. Så folk ville verkligen se British Bulldog och göra slut på Repo man. Men vi har ju talat om förut att den blev ju inte ny på Wembley på Summerland. Men det är väl för att det är hemma för likadant och då ska han chansen titta. Där får vi se ett båt. Nej, inte båt. Det var vad gjorde han där då? Det var väl backbreaker var det. Fast han höll honom. Han startade som en bodyslam och gick ner och knäna i ryggen. Ja. Brian Costello kan eventuellt försöka nytt kneg efter det. Kanske även leta efter bilen om Reaperman har boxerat bort den. Där har vi då, jag vet inte vad han kallar den, men det är en halv variant av en Boston Crab då. Ja, ja, jag tar bara ena spiran jag byter på. Och han har gett upp den, han tror bara. Och Reaperman finns där skit, det tror inte jag dör på. Och dessutom för att framställa den som ännu mer ekvifierad, den här jävla Lametrian alltså. Men du, han har ju redan spolat honom. Ska han på och försöka boxera bort honom? Ja, men det här det är ju hans jobb. Han ska ju hålla på så här. Hej och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av TV1000s brottarskola. Ja, vi är här i ringen idag igen och vi ska göra lite grejer idag. Vad ska vi göra idag? Ja, jag efter förra veckans misshandel där så tänkte jag att du skulle få lära något som är väldigt viktigt. Koncentration. Mm-hmm. Kunna gå in i dig själv. Mm-hmm. Kunna styra och besegra smärta. Och kunna vara bättre maximala i koncentration. Ge allt. Bli någon slags wrestling som Muhammad Ali som kontrollerar allt. Okej. Okay. Och du börjar nu med ren lätt uppvärmning. Va? Gå in i din hörna och värma upp dig lite. Så ska förbereda publiken. Va? Det blir så här att jag kommer alltså få Måns att först värma upp och sen rent mentalt gå in i sig själv för att vi ska få honom att trots att han bara gjort en 4-5 kurser här göra det här tigersprånget där han går upp här, överst här dyker 2-3 meter rakt upp i luften och ner över mig och kan han bara koncentrera sig ordentligt och det, han är på gång nu jag tror han kan göra det, vi ska vad fan håller du på med? Jag skulle ju värma så okej okay. Borsten är trevligt, men du är tillräckligt söddig ändå. Va? Spola bort med den där skiten nu. Bort! Kom hit nu, bort med den där jävla jönken nu. Kom här, kom här nu. Du ska göra det här, Borsten. Och jag vet att du klarar det, va? Men du måste koncentrera dig. Koncentrera dig noga, va? Du måste köra yoga. Jaha. Yoga. Gå in i dig själv, va? Du måste tänka. Vi kör den här kinesiska yin och yang. Tänk på det, yin och yang. Det är lite konstigt, jag ska tänka på gin och tonic när jag får dricka bärs. Gin och yang var det! Okej. Okay. Mm, okej. Okay. Mm. Är det? Ja. Känner du det fullt? Ja, det är inga problem. Lägg okay, av. Okej, okay, okej. Okay. Ska jag upp här och hoppa på det? Hopp här! Du är koncentrerad, du kan det här. Du besegrar dig själv, jag vet det. Nu får du chansen att dyka över mig här. Gin och yang, kom igen här! Så ja. Kom nu. Men du måste stå lite närmare om du ska hoppa på den. Kom här, kom här. Så. Okej. Okay. Ja, kom här, jag. Kom igen. Ja. Ja. Det där var nog mitt. Jag har aldrig sett ett värre fall av överkoncentration. Och vi ska fiska upp Måns och så syns vi nästa vecka igen. Hej. Okej, dags för pyrotekniska effekter och
Förbannelser och voodoo. Bruno, vad har vi? Vi har pappa Chango i parten här nu. Mot Chris Horn. Ja. Chris Horn vet jag inget om, men pappa Chango har vi ju sett lite grann av. Vi kan väl räkna med att någonting händer. Ja, han har ju börjat axa upp sina effekter. Det börjar ju med lite förbannelser och grejer. Sen helt plötsligt på Ultimate Warrior börjar klaxa ner en massa blod i pallen. Det var en grabb han eldade upp dagarna på sist. Men Chango är ju faktiskt en... Ja, han är en stor kille på 150 kilo. Man kan ju brottas en del. Jo, det kan man, men... Jo, men i huvudsak så är det ju personligheten. Och Chris Horn här, han ser lite nästan skrajifierad ut. Chango har väl vunnit mycket redan. Och, jag menar, han har vunnit minst halva fighten redan på det här uppeldandet och redan. Jag frågar nog hur det blir någon match. Han verkar ju vara redo att springa ut igen. Och Chris Horn börjar ångra sig. Han skulle kanske ha tagit på sin asbestkostym och ska elda upp den. Där har vi Ultimate Warrior då, som han har hållit på och förbannat. Men där inte blev någon match då, som vi snackade om. Eller den blir ju men senare. Eftersom Ultimate Warrior får möta Randy Savage, Macho Man, om VM-titeln. Och Chris Horn, han är klart skratt. Ja, det kommer bli en lång match det här om man inte kommer in i ringen någon gång. Men han kan väl bli uträknad utanför ringen om man inte kommer in. Ja, men de har väl inte startat matchen än. Hör du, vad vet om Chango innan? Nej, jag kan inte säga någonting om honom, vad han har gjort innan han kom med i WWF. Men... Ingen framstående är eller? Nej, men det är mycket möjligt att han har kört någon annan serie. Mm. Under annat namn då, utan smink och... Ja, utan de där äldre. Det är rätt, vet du. Han såg ju förra gruppen de eldade upp dojorna på. Åh, nu börjar brinna krattan på henne. Chango har kört igång här, vet du, med sina buttricksattraljer. Han har eldat upp krattan här på Goldie Horn, tänkte jag, Chris Horn. Han vrider sig i krampen. Men nu brottningen av brinna, vad tog den vägen? Ja, men pappa Chango är i farten. Vi brukar inte se brottning med honom längre. Det är nästan bara show när han är i farten. Vad räknas det här som då? Uppgivet eller? Ja, han är ju i matchen, men Anders man är bara på ringen. Det är ju bruträknat. Och barnen är livrädda. Och Chango kommer in i sin fullkomma när den börjar skaka. Take a look at this, would you? I am looking. What do we see? The front and back of Shawn Michaels, he calls it a mirror. Geez, Gene Okerlund is likely to see his reflection in the mirror, too. I don't even know if he has one. Michaels, you've got to be kidding me. You're having Sherry carry around a mirror so you could admire yourself? Sherry, don't you think that's a little vain? Mirror, mirror in my hand. Who is the sexiest man in the land? Oh, I am looking at him. Did you say vain? I thought I heard vain. Wait a minute, I think I alluded to vanity, yes. Did you say vain? Gene Okerlund, is it vain to want to look at what everybody in the World Wrestling Federation is talking about? I don't think so. I mean, come on now. I mean, really, who can blame them? Take a look at that. Is that not the hottest thing you have ever, ever laid eyes on? Oh, it's on fire, all right. You know... Mean Gene. Shawn Michaels is without a doubt the sexiest and hottest man in the World Wrestling Federation. But besides that, besides all of that, do you want to know what else I see? Whoa, wait a minute. What in the world do you see in here? What I see right now
is the next Intercontinental Champion. Me too. Speaking of Bret the Hitman Hart, Shawn Michaels, you will have an opportunity to become the Intercontinental Champion here in the World Wrestling Federation. And I suggest that that would be the opportunity of a lifetime for you. Why would a guy that looks like that worry one bit about Bret the Hitman Hart? Give me a break. You know something? I am really surprised. I gotta be honest with you. I'm surprised that they didn't beef up security here today. I mean, that people could be tearing down the barricades at any minute. After all, Shawn Michaels is still in the building, right? That's right. After all, Shawn Michaels is in the building. But you know, before long, Shawn Michaels won't need this mirror to see his reflection. No siree. I'll be looking at my reflection in the shiny new Intercontinental belt. Hey, did you hear that, Gene? Yeah. You hear all those screams? And you hear those screams? I'm telling you what, this may not be safe. They could be tearing down the barricades at any minute. All these ladies here are going to be crashing the barricades just to get a chance. What if we can conduct the remainder of this interview? No, no. In the interest of my own personal safety, I think it's time that Shawn Michaels leave the building. But, before I go, I just want to say one thing. Here's looking at you, kid. Oh, jag är helt utpumpad. Jag har legat och spytt här i hela pausen. Bruna har fått lägga och torka spyr i studion. Efter att ha sett det här med Shawn Michaels och fläskkärre där, när han står och jojar framför spegeln och bara ska vara en hård wrestler och stå där och slämma sig. Jag har en chans till förklaring att han bara ägnar sig åt den här spelen. Och det är det att hans brudkärr ser ut som en översminkad vattensäng. Och det är därför han bara ägnar sig åt sig själv. Men det var skrämmande scener. Hörru du, pappa Chango här, han håller ju på eldar och det. Fick vi något svar? Skulle han gå någon match i det här SummerSlam? Ja, han kommer gå en match i SummerSlam. Men det har vi inte avslöjat. Det har vi inte sagt ännu. Ja, jag vet inte själv, för att Bruno har lite egna. Jag ägnar mest mina informationer åt Mountie Stav och de här prylarna. Men vi kör igång direkt här med fighterna. Ja, vad är det för kör? Vi börjar då med Crush. Det är ju Reapermans motståndare på SummerSlam. Och en av de mest upphushade nu då? Ja, det är en kille som verkligen är på väg uppåt. Okej, okay. Och han möter? Han möter Brooklyn Brawler. Bra, för jag snackade ju förut om Losers och Brooklyn Brawler har ju varit med. Många fighter, men han har inte varit med så länge. Och han är väl en av våra, på gång och segla upp som en av våra favoritloser. Men Bruno, du har sagt att han är inte så dålig. Nej, han är ju faktiskt rankad en av de bättre brottarna då, i ett annat förbund. Så att det finns ju ganska många förbund då. Där måste jag fråga. Hur många förbund finns det? Ja, du har ju UVF, SVF, IVF, AVA, MVA, VCV, IVC, CV och... Ja, hela för vissa gubbar borde de ha ett ATP, men det här vi jobbar med, WWF, det är störst alltså. Ja, WWF är klart störst. Och näst störst? Då har du VCV. Bra, för att VCV det är det förbundet som Frank Andersson brottas i. Jag snackade med honom senast i april, alltså han brottas mest i Japan, för det här är väldigt stort i Japan. Han har gått cirka 50 matcher, han har vunnit alla fighterna och han är på väg uppåt. Möjligt att han med tiden kan komma till det här förbundet. Men vi får rapporter, Frank ringer mig så jag ska tala om när det händer något om man får en titelmatch eller något. Det lovar jag. Och nästa fight? Ja, vi ska få se Money Incorporated, Tag Team Champions. Nästa, mot? Mot Rock Werner och Buster Stevens. Förmodligen en snabb fight. Och sista, the main event. The main event är Undertaker mot Dwayne Gill. Dwayne Gill. Se upp med honom. Undertaker är en av våra favoriter. Men se upp med den här lilla 72-kilos raggan som ändå försökte slå ner The Earthquake men blev avrättad med ett arsle i ansiktet. Han kommer bli våra nya favoritloser. Vi drar direkt över till arenan. Hi, it's me, Crush. Ever since I can remember, I just love the Crush things. And well, now that I'm a member of the World Wrestling Federation, things here are just a lot bigger
and a lot tougher to crush. In fact, this is where you'll find the biggest and toughest competition in the world, period. But I'd like to take this opportunity to thank all you fans. Upon my arrival, you've been giving me a lot of support, and I certainly do appreciate it. But I'm gonna have to send this message out to anyone who gets in Crush's way. I'm not the nicest guy in the world. I may not be the friendliest, but I am a fair man. But whoever steps in the ring with me is gonna find out just why I got the name Crush. Här får vi alltså se en kille som har pushats riktigt, riktigt mycket på sistone. Och han har kommit väldigt snabbt upp för nu. Och det är, jag kan tänka mig om ja, några månader sedan upp om en titelmatch. Oj, det tror du? Ja, han där. Kanske först inte kontinenten titeln då. Men å andra sidan, han är stor nog för att gå upp en VM-match. Ja, han är stor nog fysiskt också. För han ska vara en bra bit eller två meter. Och han möter... Ja du, han möter Brooklyn Brawler. Han har vi sett förut. Ja, han har ju torskat allting. Men han har varit med och körrat en del faktiskt. Hade inte du någon information om honom? Jo, han är ju faktiskt ganska högt rankad i en annan serie då. Och, men det är klart mindre förbund då. Ja, inte bra mycket mindre förbund. Men det är ju det att han ser det här. Han förlorar gärna en match i WWF då, för att han får ju tv-tid i alla fall. Han får mycket mediateckning där, och då betyder det att han sen i sitt mindre förbund kan kanske bli en halvstjärna. Vilket han är också, han är... Men du tror inte att han kan få komma uppåt i det här förbundet? Nej, han är ju för dålig för det. Han har inte personlighet nog. Nej. Men han är ändå en av de här loserna som var lite personligt, Brawler och den här Sweden. De flesta kommer ju bara in döfeta i sådana här brottadräkter och får inte ha någon personlighet. Nej, men det är ju därför. Han är ju trots allt grannar då. Precis, han är. Men är han Brooklyn Brawler i det andra förbundet också? Ja, det är han. Jaha, då förstår jag att han får behålla det personligt. Hör du, den här kraschen de har pushat så in i helvete mycket för och så snabbt. Ja, vet du något om specialgrepp och merit tidigare? Ja, hans specialgrepp, det är ju lite utav den här... Han gör en crush på den alltså. Han trycker ihop huvudet. Jaha. Ja, nu gör han ju för att han säger öppna på raka armar bara. Antar jag, men det gjorde han inte ens. Ja, det är en stor kille. Så att hans... Profil, det ska vara det här kraft, trycka upp huvudet, krossa. Det gör han. Det är det han gör tecken för nu, va? Ja. Det andra var ju en backbreaker uppe på nappen på sig själv. Nu tycker jag nog Brooklyn Brawler som kommer att se ut med vindtörn i ballen. Och han har kvartat in nu helt och battlat. Det är alltså meningen att han manglar ihop kraniet där. Det ser ut som en strömning med kraft. Say hello to Razor Ramon. Check my ride, man. He's a Cadillac, man. Custom made for Razor. You know, Chico, 90 miles away, they're living like pigs. They're living in squalor, man. They're eating garbage. People telling them what to do. Nobody telling Razor Ramon what to do, man. Nobody. I coming to the WWF. Nobody going to stop me. Nobody going to tell Razor Ramon what to do. El Jefe. Razor Ramon.
Wrestlers tell us all about their aerobic routines. Informed that Shawn Michaels has left the building. This tag team contest is scheduled for one fall. Det verkar inte vara någon i publiken som bryr sig att Shawn Michaels har lämnat byggnaden i alla fall. Alltså det var det de skrek, att Shawn Michaels har gått. Yeah. Men där har du lite av samma sväng som vi på männen. De är lacka på, men samtidigt vill de ju se. Han är ju en bra brottare i alla fall, Shawn Michaels. Och här kommer då världsmästarna in. Tag Team Champions, ja. Oh, ja, men det är väl världsmästare till sig? Ja. Million Dollar Man, Ted DiBiase och Irving Shiffer, skattmasen. Som brukar ta mycket och skrika till folk att de ska pröjsa sin skatt. Och det är ju ingen av de populära sätten att tilltala publiken. Han Irving och Scheifler, han har ju varit med i WWF ganska länge. Nu som Irving och Scheifler har inte varit med alls länge då. Men för några år sedan, 5-6 år sedan, gick han under sitt eget namn då, Michael Rotunda, som han egentligen heter. Och då körde han, då var han tag team champion ett par gånger. Med vem? Jag kommer inte ihåg vem han var tag team champion med, men vad var han med? Då körde han under sitt eget namn bara. Ingen profil alltså? Nej. Det är alltså profiler då kommer på senare år. Jaha, det har inte alls varit lika mycket. Nej. Men jag menar profiler verkar ju framförallt i WWF där, utan det så är det ju kört. Men de pushar mer och mer på det. Jo, du märker ju det. De med de bästa profilerna, det är ju de som får matcher också. Ja, men jag menar Scheisters ligger ju billig i alla fall. En fake attachéväska och ett par hängslen och vit skjorta och sen så får bli en världsmästare. Det är ju bra. De möter alltså Rock Werner och Butler Stevens. Såna här grabbar kan man väl få se på Julia kanske. De är... En double clothesline. Är det något av deras special då eller har du en annan? Nja, de har väl lite... De har ju var sin egen grej. So it's Father's Day when we honor our fathers, most of them dead presidents. There's a few that we don't like, though. George Washington. Andrew Jackson. Abraham Lincoln. No, but when you get around to Mr. Grant and Mr. Ben Franklin, who knew it all too well that there's only two things for sure: death and taxes. I'm in Lord of the Rings. Jag skulle säga det här deras specialgrepp då. Million Dollar Man, han har ju sin Million Dollar Dream då. Ja, det är något strypgrepp. Ja. Och så har vi IRS, han har sin Ride-Off. Ride-Off? Ja. Avskrivningen alltså. Jaha, ja. Nu är i och för sig matchen slut här. Men det där var ingen avskrivning? Nej, det var ingen avskrivning. Då sätter han dem uppe på axeln och väl tillbaka då. Men du, där ser du någonting med, men domaren gör ingen avskrivning. Och Ville Vessla där, han kommer med. Det är samma gubbe som pushar på Mount och lägger bort domaren så han kan leda. Ja, han har ju även Nasty Boy. Nasty Boys can walk the walk, baby, and they can back up the talk. That's right, Jimmy. When you say tag team in the World Wrestling Federation, who is it? Nasty Boys. When you say the most winningest tag team, who is it? Nasty Boys. So LOD, high energy, watch out, because we're piping right down the line after you. Yeah. That's right, Zag. Whether it be LOD, Natural Disasters, or the new geeks on the block, high energy, you better understand one thing. The Nasty Boys take no prisoners, and they show no mercy. Come on and take a walk on the wild side in Nastyville and get nasty-sized.
Hey, you know what, fat boys? That's right, you nasty boys. You know why they call us high energy? It's because we're moving, we're grooving, and we're always going to the top. The Birdman and the Rocket. You want a piece of high energy? Come and find us. Tell them about a bird. High energy! That's what the world is talking about. High energy! I'm telling you, we got the Nasty Boys looking for high energy. We got DiBiase and the RS looking for high energy. That's what the World Wrestling Federation is all about. High energy! Isn't that right, Rocky? That's right, you know, Birdman. Oh. I'll tell you something, Nasty Boys. You may be mean, you may be rough and tough, but don't sell. High energy is short, because we're going straight to the top. The following contest is scheduled for one fall. In the ring from Silver Spring, Maryland, weighing 233 pounds. Jag måste in direkt här, Bruno. Den här killen har vi nu postat för. Lillraggan, som jag kallar den. En härlig typ. Ja, jo, honom brukar ju få se förlora lite matcher här och var. Ja, han gav sig på då en annan i Natural Disaster, Earthquake, ja, och viftade till, men det var ju kört. Och sen kommer Undertaker med Paul Bearer. Har vi fått något grepp om vad han har i urnan där? Nej, det... Eller vem? Jag är väldigt osäker på vad han har i urnan, men... Jag kan berätta en annan sak om Undertaker däremot, att jag har hittat honom i ett... Han var med NVA förut. Det är det som numera heter WCW då. Ja, det näst största förbund. Ja. Då gick han under namnet Mean Mark Callous. Och... Mean Mark Callous? Ja. Och vad hade han för profil? Ja, han hade ingen större profil, utan han var en bad guy bara. Och... Alltså han var bad guy? Ja. Hade han någon kostymering eller? Han gick bara runt i badbyxor eller vad man så kallar det. Jaha. Fast hans riktiga namn blev Mark Calhoun då. Mark Calhoun. Och han är jänkare? Ja. Men det här, hur länge har vi sett Undertaker? 10 månader kan det vara med? Ett år? Ja... Han har väl varit med lite längre. Men ja, men det är inte längre. Nej. Nej, men det är väl ungefär ett år. Jag tror det är lite längre faktiskt. Och både Bruno och jag är övertygad om att han är den som skickligast av alla genomför. Eller i alla fall framförallt konsekventast av alla genomför sin roll. Men du, Lillraggan här, tror du att det är 50-50 chans här eller? Nej, snarare... 99,505. Något åt det hållet, ja. Det är möjligt att Paul Bearer får lite påfyllning ur nu. Lillraggan är kaxig då. Jag såg han väsa upp sig förut mot någon annan, men han blev ju snabbt torpederad. Ja, jaha, det är bara... Frågar om inte matchen är slut där? Nej, kan det vara så illa. Men Lillraggan har god vilja, vet du. Han rusade fram även om det var lite kyvat här. Fick knäpp den här utparken. Han har inte många kvar så här. Men jag hajar inte nu, Undertaker på 125 pannan. Och jag menar, förut var ju inne mot Earthquake och något. Viktklass är det, tror jag. Nej, han brukar ge sig på den största, ja. På Angel. Han är inte rädd om man säger som så. Nej, men han lär sig inte om det. Men det är en härlig typ. Undrar vad han har för frisör bara. En övervintrande kombination av hipp och väga. Vad är det här? En armlås när han är uppe på repen eller hur? Ja, han har ju ett armlås på den gymmen. Och Ander tänker gå på hyvling. Oh! Lillraggan får en riktig omgång och Paul Bearer håller om urnan. Den ska fyllas på nu. Så man kunde vakna till och veva in några serier. Oh! En flying body tackle där. Har du fotarbetet på det? Ena böjen. Okej, vad är det på gång nu? Nu är det en tombstone på gång. Det är hans favoritare. Så att jag tror inte att Vendium kommer vinna den här matchen. Ja, det verkar lite så. Oj. Det där, han har gjort andra grepp förut, Undertaker, men det där är väl det absoluta favoritgreppet. Ja, jo, det är det han avslutar matchen. Patentar. Och det är ju nästan ingen som kommer upp efter det greppet.
Nej, jag vet inte om jag har sett. Jo, jag har sett Hulk Hogan göra det. Men... Ja, så han kunde ta upp några honom i alla fall. Ja. Han är stark. Och Paul Bearer är glad. Han är framme med bodybaggen nu. Han är så liten ledvägen så jag direkt att rulla in han i ett svart kodis, vet du. Han är inte större. Alla här i studion sörjer. Wayne Gill, torpederad av Undertaker. Jag ska fan slugga på honom. Och de dumpar ner den här bodybaggen. I och för sig hade de verkligen slängt han en liten systembolagspåse. Han är inte stor just. Men han blev sänkt. Men han är nu utnämnd till vår absoluta loserfavorit. Och vi kommer följa upp honom mycket. Men vi har något viktigt här att snacka om. Och det var det. Bruno har ju informationer som inte jag har, va. Och det gällde ju alltså då Papa Chango. Som började med Ultimate Warrior och körde när Voodoo gjorde och här och upphörde han ner på honom. Och då var det ju helt klart att Ultimate Warrior och Papa Chango skulle möta. Men Ultimate Warrior fick istället chansen att få möta Randy Savage om VM-titeln. Så då kommer frågan, får vi se Papa Chango på SummerSlam och mot vem i sådana fall? Vi kommer att få se Papa Chango, ja. Och? Vi kommer att få se honom emot Texas Tornado. Det kan bli en väldigt bra match det, tror jag. Bra gubbe Texas Tornado. Lite mindre form av Ultimate Warrior, välbyggd och djungelgubbe. Så det blir alltså, där kan man inte säga att det verkar ganska klart att den ska vinna eller den ska vinna. Nej, det är ju så med alla matcher på SummerSlam. Det är väldigt svårt att avgöra vem som vinner där. Ja. Och Papa Chango Ultimate Warrior, det är fortfarande inte slut. Det är det inte. Nej. Det upplägget ligger flera på... Flera av de här uppläggen vi har missat då, va? Undertaker besöker och vad det kan det bli. Det blir alltså, de är inte bortlagda. Nej. De kommer tillbaka. Okej, som ni ser så har vi massor med upplägg och det kommer bli fler upplägg. Och vi jobbar framåt SummerSlam, men som Bruno sa, det blir fighter efter där också. En del upplägg som ska göras upp. Vi fortsätter nästa vecka med mer. Och till dess kan ni ju följa Wayne Gill i bodybaggen.